Hej och välkommen tillbaka till en nytt avsnitt av Better Minecraft här på Hello Beard. Jag kanske låter lite annorlunda idag, för jag har behövt installera om min dator, så allt ljud och alla inställningar och allting sånt där har nollställts och jag har försökt ställa in det på bästa möjliga sätt. Sen hände det en till sak, konstigt, men när jag installerade om så fick jag installera om Minecraft och allting. Så att allt det jag har utforskat tidigare har försvunnit. Alla waypoints och sånt där. Det är jättekonstigt, för jag hade ju utforskat en hel bit ner här. Men ja, det är sånt som händer. Så vi får utforska igen helt enkelt. Jag ska lägga in dem här lite snabbt här. Senaste avsnittet, jag har inte spelat på några dagar nu. För jag ville inte spela ifrån avsnitten som de publiceras lite grann. Men vi höll på med en grotta till vår drake i senaste avsnittet. Gud, du var trasig. Vi höll på med en grotta till vår drake och jag kan ha gått lite överstyr. Innan jag visar den så ska jag hämta lite grejer här. Jag ska hämta lite guld. Jag har en idé. En drake måste ju ha... Just det, jag hittade till ägg i en kista. En drake måste ju ha en skatt. En drake måste ha en skatt. Så jag tänker att vi ska ta med sådär. Vi tar med någon gold ore också. Det tror jag blir bra. Vi ska göra en till. Kan vi göra en guld? Vi gör sådär. I alla fall. Vi har en grotta till vår drake. Vi har dock ingen namn ännu. Men det kan ju vara för att när det här spelas in så har inte avsnittet publicerats. Jag frågar om en namn. Men titta här. Här bor vår lilla drake nu. Jag gjorde som en skattkammargrotta kan man säga. Jag satte upp string här också för att se om det stoppar de här för att växa. De växte lite långt tidigare, så förhoppningsvis så stoppar det där att det växer utom kontroll. Jag gjorde lite här. Här tänkte jag att man kunde ha lite guld som skatter och så vidare så att man ser det utifrån. Det här är lite kul. Det här är inte blod eller något, utan det här står Weathered Iron Bars. Det är rost på iron. Wow, vad du vaknar till då. Alla de här kistorna är tomma. Tror jag i alla fall om jag inte la i någonting, men det har jag glömt i så fall. Vi sätter ut lite guld så här, tänker jag. Bara för att... Ja, men det kan vara lite häftigt. Det kan vara lite häftigt, eller vad tycker ni? Jag tycker det är skithäftigt i alla fall. Så. Och sen har vi fler sån här gold bars. Jag tänker att han kanske har någon där nere. Det är det här. Det finns, vad säger man? Bars. Det är golvet också. Det är skithäftigt. Det ser riktigt nice ut. Här kan vi ha en guld. Vi kan ha någon guld där. Vi har bara två kvar nu. Men så tar vi en där och en... Där kunde vi inte sätta den där. Där! Så! Nu ser det lite mer skattkammaraktigt ut här inne. Tycker jag i alla fall. Jag tyckte det där varit lite häftigt. Ni får jättegärna berätta vad ni tycker om den här grottan. Jag gillar den. Jag gillar den. Den ser lite grottaktig ut och passar till vår drake. Nu ska vi se. Det börjar bli kväll här. Jag kommer inte ihåg vad jag sa att vi skulle göra i senaste avsnittet. Men... Varför står det en pumpa här nere? Varför står det pumpor här? Va? Jag har inte satt ut några pumpor här. Är det för att det är något event på hösten? Är det höst in-game kanske? Att det är någon som går ut och sätter ut pumpor? För jag vet att när det är vinter, då sätter de ut paket i stan, i byn. Så att man kan öppna paket. Nu kanske ni också undrar, varför har jag en glowing pickaxe här? Jo, det är för att jag hittade en sak i en kista. Jag tror inte jag har någon mer och jag kommer inte ihåg vad den hette nu. Den hette någonting, men det gjorde så att med färg så kunde man lägga färg på den här. På vilken grej som helst så fick den ett annat skimmer. Jag ska se vad den hette. Nu kommer jag inte ihåg. Det var i alla fall, man kunde ta dye och välja olika dyes och ja, lägga det på vapen eller på sina tools. Jag hade för mig att jag hade hittat en eller två till sådana.
Jag hittar väldigt mycket diamond nere i underjorden i alla fall. Jag har nog ingen sån. Just det, jag hittar en ancient tome som ger plus en i fortune, vilket är skithäftigt. En plus en i featherfalling och plus en i smite. De kan man alltså lägga på den här, så då får den fortune 4. Det kanske vi ska göra. Vi testar. Pumporna vill jag inte ha med mig ut. Den där behöver vi inte ha med oss ut. Men jag önskar att jag visste vart jag hade lagt de där prylarna. Önskar att jag visste det. De verkar ju helt borta här. Jag tror inte... Jo, här! Blank rune! Blank rune heter de. Då kan man göra så här. Grey dye så ser det ut så där. Light grey dye så får de ett skimmer. Ett annat... Här! Cyan dye så får man en cyan rune. Och så lägger man det. Det ger inga extra grejer på vapnen eller på tools eller så. Utan den bara blänker i de färgerna. Det finns blå, det finns rosa, det finns orange. Det var orange jag körde. Lila, rosa igen, grön, gul, vit. Black, den ser ju inte så annorlunda ut. Jag vet inte om det är något speciellt om man gör den där. Och red, blue, green, jättegrön. Ja, det är de. Jag tyckte det var häftigt i alla fall, så jag gjorde en sån. Jag hittade Ember Gel Ball i Nether. Jag var ute och utforskade lite i Nether. Och hittade en annan biom där. Och sen, vad gjorde jag mer? Det här kan vi lägga in där. Jag har inte gjort så mycket mer. Jo, jag förberedde lite trappor här. Jag tänkte vi skulle göra en trapp hela vägen ner till vår grotta. Vi ska sova lite. En trapp ner till vår grotta. Samtidigt så skulle jag vilja göra en sjö. Jag vill göra en sjö. Det kanske är två olika avsnitt. Det kanske är två olika avsnitt. Och sen vill jag göra en skeleton spawner. Vill jag också göra. Så att jag har många, många viljor. Jag har för lite tid. Men vi kan sätta ut dem här. Min plan. Nu glömde jag ju sätta den här fortune. Plus fortune. Är att vi gör en trapp ner här. Vi gör en trapp ner den här vägen. Vi kanske breddar den här till två. Om inte mer. Två borde räcka. Vi fortsätter ner här. Vi gör trappen ner här. Sen bygger vi ner den. Här, i den här ravinen. Just nu så behöver jag hoppa ner. Det är inte så bra. Här har jag gjort en specialare. Jag har hört att du ska kunna spana stone golems. Jag har satt in ljus där för de ska ha relativt mörkt. Men i alla fall, här har vi... vart har jag den vägen? Ja, där är vägen in till spanern. Där nere har jag en till grotta som jag har minat mycket. Här var jag och lyste upp häromdagen och hittade en zombie villager. Undrar om han är kvar. Jag satte honom i en båt. Jajamän! Det är han, en netherologist. Men nu är det väl så att om man curar de här så tappar de väl sin sån där yrke. Så att det är... Ja. Kanske inte spelar någon roll att jag satt honom i en båt här. För när jag var utforskade, jag tror att det var på den här ön. Ja, precis. Där. Ser ni den där? Där satt en zombie villager spawner. Jag vet inte varför man satt ut en zombie villager spawner. Jättekonstigt. Men här nere har jag varit och minat. Vart är min lilla grottöppning? Precis här. Här körde jag ganska hårt på mining. Det var här jag hittade så jäkla mycket diamanter. Och jag tror att jag har gjort fler här också. Ja, precis, ni ser på minibappen här. Jag har gått åt alla olika håll här. Jag hittade så jäkla mycket diamanter och grejer. Så att, ja. Det där. Det är hit ner jag vill göra en trapp. Så att vi kan... så att vi kan göra någonting bra här. Lättare att mina istället för att behöva hoppa upp här och hoppa ner för stupet, landa i vatten, här klättra upp för vatten, simma upp för vatten gör man till och med. Så att det tror jag vi ska göra, men jag är osäker på om vi ska göra det i det här avsnittet. Jag kanske vill göra en liten sjö istället. Då kanske ni tänker, varför vill du göra en sjö? Jo, jag skulle vilja göra en liten fiskesjö.
eller en liten damm här i vår by. Så att det blir lite mer hemtrevligt och sådär. Jag har dock ingenting på min spade, så att det kanske går lite segt att mina. Vi får se. Jag har inte så många enchanting levels heller, så att jag kan enchanta min spade. Om det inte finns en lägre enchant. Så, då ska vi se om det går att lägga den här boken på vår diamond pickaxe. Den 30 levels och så får man fortune 4. Okej, då funkar det i alla fall. Det är bra att veta. Det vi skulle ha haft är mending, impaling, fortune. Vi skulle ju ha haft vein mining på vår spade där. Den kommer ju säkert gå sönder jättesnabbt istället då. Mending. Klarar vi det där tror vi. Vi gör så. Vi gör så. Så. Och så. Då har vi vein mining och unbreaking 3. Ja, vi testar det där. Så får vi se. Vi skulle ha haft en efficiency egentligen också. Men jag tror inte att vi har efficiency någonstans. Här har jag tänkt att vi ska göra en pearl. Oh my god, vad rädd jag varit. Åh, herregud. Jag glömde bort. Jäklar, vad rädd jag varit. Skrämmer livet ur mig själv. Okej. Men ja, kommer gå lite snabbt i alla fall och mina upp en liten sjö här nu. Men jäklar vad jag skrämde mig själv. Det där var inte ens roligt, hörni. Ja. Sorry om jag skrämde er också. Jäklar. Jag var inte beredd på det där. Det här kan kanske räcka. Vi tar bort lite till här. Så, jag vill ha en ganska stor sjö. Här ska vi också ta bort. Vi ska göra en djup också. Det här kommer jag ångra när jag måste fylla i allt vatten här. Kanske skulle ha lite sand också någonstans. Det här kan vi göra, så kommer vi upp. Okej, vi gör en till där. Och så gör vi en till här. Och så kanske vi hugger bort lite där. Så, det här kan ju bli en bra sjö. Vi kanske gjorde den lite väl stor. Så hukar vi oss ner så att vi kan. Sådär. Jag är fortfarande helt skakig efter det där. Okej, vi kommer ganska nära här. Men jag tror inte att det är någon fara. Vi hugger ner dem här. Jag tror inte vi kommer behöva dem. Vi kan ju faktiskt smycka ut här runt om sjön efteråt också. Det behöver vi ju inte göra på en gång. Vi tar bara bort de här. Vi ska ta bort den där. Så. Vi har lite där. Så. Så. Perfekt. Här kanske jag. Nu måste vi fylla vatten här innan det blir natt här. Så inte börjar spana massa där i. Sen kanske vi fyller på med lite sand. Sand är också rätt grymt att ha där. Nej, vi har den redan. Vi sätter ut den här. Vi behöver hitta lite vatten. Vi har en massa vatten. Hämta lite vatten ska vi göra. Vi behöver bara göra en liten pöl där så att vi kan ta vatten. Infinite water source behöver vi. Alltså jag är helt skakig fortfarande. Jag ber om ursäkt, men det där var så jobbigt. Det var otroligt jobbigt. Här gör vi den. Så, och så börjar vi bara fylla här, tänker jag. Nej. Funkar inte den här water sourcen? Vad hände där? Runt samma. Jag börjar fylla på här och hoppas på att det fyller ut. Ja, men det gör det ju en del faktiskt.
Så där, då börjar vi bli klara. Det gick snabbare än vad jag trodde där faktiskt. Vi börjar få ordning på vattnet. Tror jag, om inte jag pajar någonting nu. Men det ser ut att kunna fylla ut rätt bra. Jag tänker att vi fyller inte hela vägen upp här. Hur ser det färdigt ut nu? Ja, men det tror jag. Tänker att vi ska kanske hämta lite sand här så småningom också och lägga ner. Kanske göra något vattenfall här. Vi kanske gör en boardwalk, alltså typ en brygga man kan gå runt här nere. Man går in lite i det här berget. Och här gör vi någonting också. Kanske en liten strand. Vi kanske kan fixa några, vad heter det? Några sköldpaddor så småningom. Jag tror att det här kan bli nice. Jag vet inte om det här kommer funka och fiska på. Hur funkar om man slår bort så här? Blir det... Ja, det blir ja. Ja, perfekt. För jag tänkte att jag vill göra en liten... det ska se lite mysigt ut här. Vi kommer fylla i här. Vi kommer göra lite rakare, lite bättre. Så man kommer kunna gå runt här. Och så kanske ha några hus här på den här sidan. Som fyller ut byn också. Nu har vi ju stängt in nästan alla våra villagers. Men det skulle vara rätt kul att ha några som kan gå löst runt omkring här. Jag tycker ju villagers kan vara relativt jobbiga ibland. Men ja, i det här fallet så vill jag nog att de ska kunna gå omkring. Jag fyller i lite här bara för att. Här behöver vi egentligen inte fylla i. Men ja. Så att det är planen att det ska göra. Sen när det blir eller hur det blir eller hur vi gör. Ja, det är en annan femma. Det är en annan femma. Jag har tänkt att det är en av planerna framöver. Göra sjön. Vi ska göra lite mer på grottan. Jag tänkte att vi kanske ska göra den lite större inuti. Eller att vi gör en till grotta bredvid utifall vi får en till drake. Vi har ju till ägg. Och sen vill jag göra en skeleton farm där nere, en XP farm. När vi har skeleton spanern. Så det tror jag kan bli rätt okej. Okay. Är det någonting här som är nytt sen sist? Här har jag försökt göra en yxa, ja. Jag har lämnat grejerna på bordet där. Nej, vi har de här. Det är som vanligt. Ja! Ja. Satt ut klockor. Kolla. Man kan crafta klockor. Vilket var rätt kul. Så jag satte de här som ett litet klocktorn. Det tyckte jag var lite mysigt. Börjar regna här också. Alltså det finns så otroligt mycket att göra i Better Minecraft. Men det finns alldeles för lite tid. Det finns för lite tid att göra allt det här roliga. Sen har vi en till. En till sak jag vill göra. Och det är Simple Storage. Är det där? Har vi det? Nej, vänta. Ja, där. Vi har storage, simple storage network. Att man behöver bara sätta ut en sån här, tror jag det är, vart som helst. Och sen koppla ihop den med massa kistor. Då behöver man inte ha ett stort jägla kistrum där man letar saker. Utan får man upp en inventory så här, så kan man göra det på håll också. Jag har vuxit upp massa här. Just det, jag hittade en nether fortress där inne. As nice, jättenära våran sån där portal också. Vad är det här? Cobblestone splitter, ingen aning. Sequoia wood, har vi inga mer torches? Vad konstigt. Jag ska visa vad jag också hittade när jag var här. Här, en jättehäftig by faktiskt. Och massa såna här villagers här. Och här var det grisar. Jag satte ut en sån här, just det. Här. Den var ute och utforskade och hittade en öken village här. Oj, vad dåligt väder det var. Jag som ville visa det där. Jag satte ut en grej här. De hade inte en enda kista i den här byn. Vad jag kunde hitta. Skittråkig by var det. Så att jag bara satte ut den här. Men jag tänkte att det kan vara bra om vi ska utforska neråt eller söderut här. Att här uppe bor ju vi. Så jag hade ju sprungit och åkt båt hela vägen ner här. Jag hade utforskat mycket här. I förra videon tror jag visade också
allt det här. Men när jag installerade om Minecraft så, ja, så försvann alla inställningar det jag hade utforskat på kartan tyvärr. Jag kan inte sova där än. Där har vi ett sånt där jättebygge med hostile. Dit vågar jag inte riktigt gå än. Tänkte jag ska vänta på de här villagers så att de sover så att vi också kan sova här. Vad är det här? Prickly pear? What? Light meal, kan vi göra något med den? Vi kan ju cooked prickly pear. Jaha, light meal. Det är fortfarande lika mycket. Vad konstigt. Men här, det var en liten rolig by här. Det är en liten båt där nere hade de också. Men de hade ingenting roligt. Och nu blir det ju vinter såklart. Alltså, denna jäkla vinter. Det är enda nackdelen med de här... modsen, att det blir vinter. Jag ska visa det här så fort vi kan sova. Jag vet inte vad klockan är heller. Oj, kolla här! Du blir attackerad av en virvelvind! Du blir attackerad av en virvelvind! Det är första gången jag ser dem där. Jag har sett dem i andras videos och... och så. Jag visste att de fanns. Men jag har aldrig sett dem själv. Oh, där är ben. Bone blocks. Okej, nu är det dag. Kolla på det där! Kolla på det där! Jag vet inte hur nära vi vågar gå heller. Jag har inte uppdaterat. Jo, där ser man lite grann på kartan. Jag vet inte hur nära vi vågar gå. Men det där är någonting vi måste kolla upp. Var det en katt? Kolla upp någon gång. För det här ser så jäkla häftigt. Men jag misstänker att det här är livsfarligt. Men det ser ju brutalt häftigt ut. Där var du, ja. Wow. Vad gör du? Nu tar du det lilla lugna här. Du droppar bara sand också, du. Jäklar, de där var ju ättriga. Jag ska gå upp och kolla lite här bara för att. Jag vet inte när fienderna börjar komma. Oh, vad är det här? Okej. Okay. En fluga där. En spawner! Wow, nu tar du det lilla lugna där, du. Vad är du för någon? Ge mig kött. Är det där? Vad är du för någon? Ett ägg. Men vad är det här? Ah, en ödla. En scuttler. Oh, kolla det där. Är det där? Det är något spöke. Nej, jag vill inte gå dit. Nej. Vi är inte equipped för det här just nu. Fanns någon kista här? Nej. Bara någon uteplats där. Vad fick vi för ett emu-ägg? Okej. Okay. Jag undrar om det går att kläcka sådana ägg med någon incubator eller någonting. Det måste jag också kolla upp. Men i alla fall, det här måste vi utforska någon dag. Men jag är livrädd för det stället. För jag tror att det där är tokfarligt. Oj. Tog vi skada av att äta den där frukten också. Önskar vi hade en elytra. Jag har en drake, men jag vill ju inte bli av med draken. Det är det som är problemet. Jag vågar inte flyga med den. Jag ska visa den andra byn innan vi avslutar här. Och sen vill jag bara säga tack så jättemycket för all support ni har gett mig med, med den här serien. Skitsnällt av er och jag hoppas att ni gillar det här. Dit ska vi. Den här byn. Jag har inte utforskat något speciellt här utan jag har bara hittat den där waystonen. Finns det massa aprons och grejer. Sen var jag ner. Nu vet jag inte var jag är på kartan. Ja, precis. Hit var jag en sväng och kollade. Vi kan gå dit och kolla så får ni se hur det ser ut. Tänk inte att vi går hela vägen, men så där ser det ut. Det är massor av pillagers där. Jag sprang igenom där och tänkte att... What? Jag tänkte att där kanske det finns någonting roligt. Men det var ju livsfarligt där. Det här, är det där? Lilac. Oh, det kan vi ta. Så att, ja, dit ska vi inte. Inte nu i alla fall. Där har vi en kista. Ingenting roligt. Här har vi någonting.
Men så det var vad vi har gjort idag, eller jag får säga, eller tänkt på idag. Det finns så mycket att göra, jag vet inte vart jag ska börja någonstans. Ni får berätta i kommentarerna, vad vill ni att jag ska göra? Vart ska jag gå först? Ska vi gå för draken eller ska vi utforska? Vi har inte utforskat så speciellt mycket och nu ser det ut som att vi utforskar ännu mindre när vi inte har... Är det här en beekeeper? Aha, det är med beehive. Hej, vad är det här? Copper Golem? Vad gör man med dem? Vad gör man med Copper Golems? Kan jag fånga en sån? Oj, jag fick en broken spawner också. Jag har ingen bur. Vad gör de för någonting? Ja, det måste jag också kolla upp. Tack så jättemycket hörni för att ni har varit här idag. Det betyder otroligt mycket. Så hoppas att vi ses i nästa avsnitt igen. Gilla, kommentera, dela med era polare. Det vore så himla snällt. Får ni ha det bäst här. Tack än en gång. Hej hej.